Opinion de Pianori, Hip Hop Kenrick. Kolla här, kolla på mig. Svär hiphop, jag saknar dig min lilla vän. Några är väl okej, men jag svär nu för tiden. Så är det mer som att någon lyssnar på beatsen. Bara videos i min bil och lite 50 cent. Tunga grejer, det de säger är ett litet skämt. Trött på alla fucking brudar i videos. It's just me and my bitch när vi rider.